Välkomna tillbaks till 24 days of Christmas. Dag 8 är vi nu på. Jag har jultröja och min julhatt är jag. Så det är lite julkul. Jag har en fågel på. Sen min Popcorn Factory som låter fint. Och nu vill jag säga grattis till dig Albin på din födelsedag. Eller juliga födelsedag, säger vi. Ja, det är ju ändå december månad. Så jag bara önskar också god jul till dig. Och grattis på 20-årsdagen. Eller julgrattis, säger Albin, på din födelsedag. Eller julfödelsedag kan vi säga, ja. För det är ändå december och det är, ja. Så är det ju, och då ska det ju vara ju. Nu har Julia bara så här, för den skulle synas i Simpsons jultröjan. Ja, det är ju juletid nu och vi har bara önskat dig god jul. Och grattis på 20-årsdagen. Ja, och har du julpyntat Albin får du gärna lämna en kommentar. Ja, förlåt för ljudet i bakgrunden. Ja, det är juletid och, ja. Dag 8. Och sen hänger min podcast-käpp i bakgrunden som ni ser där. Här på sidan. Ja, så är det. Ja, jag önskar dig en god jul Albin och gott nytt år. Och grattis på födelsedagen. Ja. Och kommentera hur du känner att, eller julkommentera vad du tycker om att vara, hur det är för 20. Hur du tycker att det är att vara 20. Hur det är att fylla 20. Vad tycker du om det Albin? Det kan du, du kan julkommentera om det. För nu är det jultid. Du brukar säga julkommentera istället för jul. Vanlig kommentera. Ja. Varför jag inte har gjort födelsedagsvideo till det Albin när det är sådana tider nu. Det är för att det är juletid i december, ja. Så är det. Men den här gången får jag hitta på ett julspecialt födelsedagsvideo. Ja, det är pappa som låter i bakgrunden med någonting, jag vet inte. Nej, det ska bli skönt när jag flyttar. Så ska jag få icke massa ljud i bakgrunden och säga att nu ska jag filma, ja. Ja, så är det. Ja, jag vill önska grattis på födelsedagen 20-årsdagen och god jul och gott nytt år. Och hoppas du har julpyntat hemma. Så, ja. Så säger jag julgilla, julkommentera och julpremiär. Sätt på julringklockan och juldela. Så missar ni alldeles det julvideo. Och julpynta nu kvickt innan julafton kommer. Vi ses i nästa julvideo. Julgilla, julkommentera, julpremiär. Sätt på julringklockan och juldela. Så ses vi i fortsättning min 21st of Christmas. Vi ses imorgon. Merry Christmas.